Ja! Mammas död. Vem var det som kastade? Ingen. Mammas död. Säg mig vem du var. Vem det fucking var. Du och jag, vi ska snacka om du och jag. Vi ska ha ett litet samtal. Du ska svara på frågan vem det var. Vem var det? Vem var det? Säg vem det var. Vem var det som kastade? Vem var det? Vem var det? Säg vem det var, det fucking var. Vem var det som kastade? Mammas död. Jag såg nog att du filmade. Nej. Mammas död. Du spelar ut för mig nu. För mig fucking nu. Du och jag, vi ska snacka om du och jag. Vi ska ha ett litet samtal. Du ska svara på frågan vem det var. Vem var det? Vem var det? Säg vem det var. Vem var det som kastade? Vem var det? Vem var det? Säg vem det var, det fucking var. Vem var det som kastade? Vem var det? Vem var det? Säg vem det var. Vem var det som kastade? Vem var det? Vem var det? Säg vem det var, det fucking var. Vem var det som kastade?